Då är vi tillbaka med ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Och idag har vi med oss en bil med ett ganska så udda utseende och som inte alls ser ut som sin föregångare. Och som ni kan se här strax bredvid mig så är det Hyundai Ioniq 6. Nu tänkte vi ha en väldigt häftig introduktion där vi kör fram bilen medan jag pratar med hjälp av bilnyckeln. Men vi får lägga en snygg layover nu när jag pratar och visa hur det ser ut. En väldigt häftig funktion som hjälper verkligen till när man ska parkera i trånga utrymmen. Vi har nyckeln här och här på sidan så kan vi köra den framåt eller bakåt. Och då håller jag in den i några sekunder. Och så börjar bilen magiskt åka av sig själv. Så nu som ni kan se är ingen förare. Så kör man fram bilen på ett smidigt sätt. Just den här bilen som vi har med oss idag, den har bakhjulsdrift och en elmotor där som levererar 229 hästkrafter. Batteriet det är på drygt 77 kWh, vilket gör att räckvidden VLTP är hela 614 km om vi hade haft 18-tums fälgar. Nu har vi 20-tums fälgar och då är VLTP-räckvidden 545 km. Och Ioniq 6 den bygger på plattformen eGMP och är den fjärde bilen som byggs på den plattformen. Och om namnet låter bekant så är det så att även Kia EV6 som vi har provkört och recenserat för inte allt för länge sedan bygger också på den plattformen. Och vill ni se den provkörningen och det vintertestet, klicka gärna på länken här ovan för att titta på det. Och med dessa ord så säger vi häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om Hyundai Ioniq 6. Innan vi går vidare med dagens recension av Hyundai Ioniq 6 så vill vi som vanligt passa på att säga: är det så att ni gillar våra recensioner och vill se fler av dessa och vill få en notifikation när vi har lanserat en ny recension, se gärna till att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Det tar bara några sekunder men betyder verkligen oerhört mycket för oss och det hjälper oss att få så här häftiga bilar att recensera. Men nu tillbaka till dagens recension av Ioniq 6. Och låt oss börja med en snabb genomgång och ett varv runt bilen för att lära känna den lite bättre. Om vi börjar här i fronten så har vi en väldigt strömlinjeformad design. En design som har väldigt mjuka och trevliga linjer. Kanske något som går emot dagens trend av aggressiva looks och stora grillar, även fast det kanske främst gäller då bilar med förbränningsmotorer. Något annat som är intressant att notera här i fronten, det är dessa två luftintag som just nu är öppna. Och de är till för att kyla batterierna och de stängs automatiskt när batterierna inte behöver mer kylning. Under huven har vi faktiskt en frank på 45 liter nu när vi har den bakhjulsdrivna varianten. Skulle man välja den fyrhjulsdrivna varianten, ja, då blir franken på enbart 14,5 liter. Och låt oss nu titta på bilen från sidoperspektivet. För det är här man verkligen ser vilken häftig design eller udda design bilen har med det här väldigt sluttande taket. Vi skulle vilja kalla den här bilen för en fastback sedan där retro möter framtiden. Och även här kan vi se ett antal detaljer där man försökt minska luftmotståndet. Vi har delvis den här listen här som ska minska utrymmet mellan hjulet och hjulhuset. Återigen för att minska luftmotståndet. Vi har såklart infällbara handtag. Är det så att man vill ha sidokameraspeglar så går det att ha istället för vanliga sidospeglar som vi har här. Allt för att minska luftmotståndet. Och Ioniq 6 har faktiskt en klassledande, eller är klassledande när det kommer till lågt luftmotstånd. Luftmotståndskoefficienten är på enbart 0,2 vilket verkligen gör att bilen hamnar i topp. Men jag antar att det är en fråga som ni alla ställer er nu när ni ser bilen här från sidoperspektivet. Och det är nog antagligen, vem får plats egentligen i baksätet? Och det ska vi titta på nu. Då var det dags för 1.90-testet här och låt oss hoppa in här bak då. Så som ni ser så har jag väldigt mycket utrymme här framför mig för mina knän. Men problemet är mina fötter. Jag har ställt in förarsättet så att det är jag som skulle köra bilen och då det betyder att jag brukar sjunka ner den väldigt långt ner för att jag är lång och det är bekvämare för mig att sitta så. Men då får jag inte plats med fötterna här under stolen. Det är inte så trevligt och så bekvämt. Men låt mig luta tillbaka och se hur det ser ut då.
Då har jag lutat mig bak här och ja, vi har ett stort problem. Jag får nämligen inte plats på huvudet här uppe. Så att ja, är man längre än 1,90 och så kommer man inte få plats här bak. Och jag kan inte heller sjunka ner för att då får jag ett massa tomutrymme här bak. Vilket gör att jag får väldigt ont i ryggen efter 2 minuter. Så att det här är inte bilen för långa personer. Men låt oss testa det här igen fast med Daniel som är medellångt och se vad han tycker om det här baksätet. Då har jag hoppat in här i baksätet och ja, vad säger jag? Jag undrar, sitter jag i en S-klass eller någon lyxlimousin? Jag har ju otroligt mycket plats här till sätet framför. Inga problem här med fötterna, det finns väldigt mycket plats. Golvet är ju platt så jag har mer utrymme än vad jag faktiskt behöver. Så är man medellång som jag, 1,77 cm, då är baksätet helt perfekt. Och lutar jag mig bakåt, då har jag också faktiskt lite plats här för huvudet, så jag slår inte alls emot. Så för mig är det här baksätet helt perfekt. Här bak på bilen händer det väldigt mycket. Det är nästan så att man undrar om Hyundai har haft flera stycken designteam som i sista stund behövt slå ihop sina skisser och skicka bilen direkt till produktion. Och därmed fick man just då 2 stycken spoilers istället för en. Skämt åsido, det finns ju såklart en tanke bakom just den här designen och det här valet av 2 stycken spoilers. Och det gör ju bilen verkligen helt unik. Och man undrar också om designteamet har hämtat lite inspiration från lite äldre Saab eller Porsche-modeller när de designat just speciellt det här bakpartiet. En detalj som vi verkligen gillar, det är det här längsgående pixelljuset. Det gör sig verkligen väldigt bra på den här bilen och är en väldigt trevlig detalj här. Längst ner så har vi något som ser ut kanske som en förlängning av en diffusor eller något liknande. Det ser lite speciellt ut, lite halvcoolt. Men det är klart, en bil med en unik design ska ju ha det över hela bilen. Och när vi ändå står här bak på bilen så kan vi titta lite snabbt på bagageutrymmet. Och ni kan kanske gissa hur det ser ut givet det sluttande taket. Så om jag öppnar luckan här så ser vi att öppningen är ju ganska liten. Men bagageutrymmet är väldigt långt så det går att lasta in ganska djupt in här. Och man får plats med 401 liter, vilket är lite mindre då än konkurrenterna. Då sitter vi här inne i bilen och det är en modern och ganska minimalistisk design som vi möts av här inne. Vi har 2 stycken skärmar på vardera 12,3 tum. Den högra är mer infotainment-dedikerad om man kan säga så. Och vi har en intressant detalj här på instrumentpanelen. Längst ut har vi något som vi själva valt att kalla för vingen. Den har säkert ett annat namn. Men det är egentligen här vi kommer se, om man hade valt till sidokameraspeglar så är det här bilden skulle visas. Och nu har vi kört 2 bilar med just sidokameraspeglar och vi är inte övertygade om det, så vi skulle från vårt perspektiv rekommendera er att inte konfigurera en Ioniq 6 med just sidokameraspeglar utan behålla dessa traditionella sidospeglar om man kan kalla det så. Något mer som är intressant att påpeka, det är interiörbelysningen. Vanligtvis så brukar vi säga att Mercedes är väldigt duktiga, eller det är våra personliga favoriter när det kommer just till interiörbelysning. Men här i Ioniq 6 så är man i princip på samma nivå, så väldigt bra jobbat. Och det höjer verkligen känslan här inne i kupén och där har man gjort ett väldigt bra jobb. Framför mig så har jag en väldigt trevlig ratt. Ganska sportig, bra grepp, platt botten. Bakom den så har jag växelväljare nästan som på Mercedes-vis. Och så har jag 2 paddlar för att välja hur mycket regenerativ bromsning jag skulle vilja ha när jag kör bilen. Dörrpanelen, den känns kanske något plastig på sina håll för en bil i den här prisklassen. Men det är väl en mindre kommentar. Vi blir genast mycket gladare när vi ser högtalaren lite längre ner och ser att det är Bose-högtalare och vet att det kommer bli bra ljud. Sist men inte minst, några ord om sätena. Vi var ju inte helt övertygade om sätena i Kia EV6. Och detsamma gäller tyvärr här i Ioniq 6. Vi har bra stöd här åt sidorna när man sitter. Men annars så känns det lite som en hård soffa skulle jag vilja säga. Så inte det stödet som man kanske skulle vilja ha både i sidled och för benen. Så där är väl kanske ett litet förbättringsområde här i Ioniq 6. På en annars väldigt trevlig kupé och interiör.
Hyundai Ioniq 6 kommer i 3 huvudsakliga varianter. En instegsversion med bakhjulsdrift och ett 53 kWh batteri. Steget upp är ett större batteri på 77,4 kWh med bakhjulsdrift, och det är den bilen som vi har kört. Slutligen finns toppvarianten med fyrhjulsdrift och 325 hästkrafter. Mellanvarianten som vi har kört har ett grundpris på 619 000 kronor. Låt oss titta lite snabbt på infotainmentsystemet här i Ioniq 6. Och om vi börjar med hårdvaran. 12,3 tum är den här högra skärmen. Bilden är väldigt skarp. Systemet är väldigt responsivt. Och det känns väldigt lätt navigerat och luftigt om man kan säga så. Vi har de funktionerna som vi behöver och det är enkelt att hitta dem. Och det känns inte alltför plottrigt som i vissa infotainmentsystem på vissa bilar kan vara. Som vanligt så går det att få bilen med både Android Auto och Apple CarPlay. Tyvärr så behöver man fortfarande en kabel för att koppla upp sig mot det. Och Hyundai har faktiskt sagt att ganska så snart så kommer alla deras nya bilar ha trådlös Apple CarPlay, vilket gör Pavel väldigt glad såklart. Något som brukar väljas från infotainmentsystemet eller från en knapp från centerkonsolen, det är vilket körläge man vill vara i. Men här har Hyundai valt att lägga den på ett lite sportigt sätt nästan på ratten. Så vi har en knapp här som heter Drive Mode och utifrån den så kan vi välja 4 olika körlägen kan man säga. Så det är dels Eco, det är Normal och det är Sport. Och sen det fjärde är individuellt inställbart körläge. Och är det så att man håller in knappen i några sekunder så kommer man in i ett snöläge. Och det är nog väldigt bra att känna till inför vintertid här. Under infotainmentskärmen så har vi en remsa här med några knappar och några touchknappar också. Vi har dels för att kunna ställa in volymen på ljudvolymen helt enkelt. Sen har vi några genvägar till infotainmentsystemet, bland annat navigationen. Men där rekommenderar vi ju starkt att man använder Google Maps från Apple CarPlay. Vi kan även ställa vilken fläkthastighet vi vill ha och temperatur. Även här nere från de här touchknapparna. Och här i en så pass futuristisk bil om man kan säga så är vi väldigt, väldigt glada att man fortfarande behållit fysiska knappar. För att saker och ting som man väljer väldigt ofta, det vill man inte gå in i infotainmentsystemet. Det vill man faktiskt ha de här fysiska knapparna till. Så bra tänkt där, Hyundai. Låt oss slutligen titta lite närmare på centerkonsolen. Och kom ihåg att vi har växelväljaren här precis bakom ratten. Vi väljer körläge på ratten. Vi har start-stopp-knappen på den här remsan nedanför infotainmentskärmen. Då skulle man kunna tro att centerkonsolen är i princip fri från knappar. Och det skulle den kunna vara, men vad gör Hyundai då? Jo, man tar alla knappar från dörrpanelen och lägger det här i centerkonsolen. Så i princip för fönsterhissarna och för att låsa upp bilen. Och det skulle man kunna göra. Vi hade kanske valt det omvända, att man hållit det helt fritt från knappar. Men man vänjer sig väldigt fort vid att ha knapparna för fönsterhissar här. Och ja, det frigör ju lite utrymme från dörrpanelen, så det är kanske inte helt fel. Längst fram här har vi plats för induktiv laddning av en mobiltelefon. Vi har även ett USB-A-uttag här bredvid, lite old school man får säga så. Och så har vi 2 stycken rejäla mugghållare. Under armstödet så befinner vi ett ganska mycket utrymme, ett ganska djupt fack här med 2 stycken USB-C-uttag. Och även här under har vi väldigt mycket förvaringsutrymme, så utrymme att förvara saker och ting finns verkligen. Och som om det inte vore nog, de har valt en liten specialare här på handskfacket i Ioniq 6. För det öppnas nästan som en kökslucka och här finns det väldigt mycket plats. Frågan är bara vad passageraren tycker om att den här handskfacket öppnas på det sättet. Men från ett förvaringsperspektiv så har man verkligen väldigt mycket förvaringsutrymme här i Ioniq 6. Ioniq 6 är unik till utseendet, men inte helt ensam i sitt segment. Bland annat kan Tesla Model 3, Polestar 2 och BMW i4 ses som konkurrenter. Av dessa så har Ioniq 6 lägst förbrukning och längst räckvidd. Då är det säkert några av er som undrar hur har det gått för oss med laddningen och vad har vi haft för förbrukning och liknande. Och det ska vi berätta nu. Ioniq 6 har ju ultrasnabb laddning, 800 volt system, så det ska gå att ladda med upp till 233 kW. Dessvärre har vi inte riktigt haft möjlighet att just testa så snabb laddning. Så där låter vi vara osagt om hur snabbt det går att ladda här.
Däremot så kan vi säga några ord här om förbrukningen. Vi har kört ganska så blandat, både motorväg, landsväg och stadskörning. Det har varit ungefär 20 grader ute, så ganska optimala förhållanden. Och då har vi haft en förbrukning på ungefär 17,5 kilowattimme per 100 kilometer. Vilket gör att vi får en räckvidd på ungefär 440 kilometer. Och det är ganska så imponerande skulle vi vilja säga. VLTP-räckvidden för den här bilen ska vara runt 16 kilowattimmar per 100 kilometer. Så vi är nästan nära där. Så vill man ha en bil med fantastiskt bra räckvidd, då vet ni vad ni ska välja. Hur är då körupplevelsen här i Ioniq 6? Jo, den är väldigt bra. Vi har ju prisat kupén, infotainmentsystemet, interiörbelysningen. Så på så sätt är det en väldigt trevlig upplevelse. Styrningen är direkt och precis. Det som kan kommenteras är väl att dämpningen är något åt det hårdare hållet. Men det är mest en detaljkommentar. Några andra saker som kan kommenteras på är att man har infört ett litet pipande ljud så fort man kör över hastighetsbegränsningen. Och det är så att det ska faktiskt komma en ny lag i mitten på 2024 som kräver att alla bilar har just det här pipande ljudet när man kör över hastighetsbegränsningen. Så det är bara Ioniq och Hyundai som har infört det lite tidigt, och det går ju såklart att stänga av. Något annat som är bra att veta, vi har tvåvägsladdningar i bilen. Perfekt då om man åker till exempel till sommarstugan och vill ladda från bilen. Vi har även en annan intressant funktion som vi såg i Kia EV6 och vi gillar väldigt mycket. När man använder blinkersen så kommer det upp en liten cirkel eller en ruta där vi ser just bilden just i döda vinkeln. Så enkelt men så genialiskt och så hjälpsamt. Så ja, det finns en hel del smarta finesser här i bilen. Så överlag ett väldigt gott betyg här från oss om Ioniq 6. Speciellt då om man inte ska sitta i baksätet över 1,90 så är det egentligen en väldigt bekväm bil att färdas i och köra. Hyundai utses återigen till årets bil med Ioniq 6 och det är svårt att inte imponeras över den låga förbrukningen, den ultrasnabba laddningen och den tysta kupén och körkomforten. Visst är utseendet ganska speciellt och priset något högt, men Ioniq 6 hamnar i topp bland elbilsedaner om vi får välja.